då så, mina damer och herrar, så fantastiskt roligt att se så mycket folk här. Stor klapp på axeln till er själva allihopa för att ni har kommit hit. Välkomna till denna premiärkväll, eller betaversion som vi föredrar att kalla det, 2010, av Debatt i Lund. Jag heter Andreas Ekström och finns till vardags på Sydsvenskan. Men just idag så är det Lunds universitet, eller närmare bestämt den samhällsvetenskapliga fakulteten, som bjuder in till denna nya satsning på att med uppriktig nyfikenhet försöka göra det akademiska samtalet tillgängligt och levande. Ett särskilt välkommen till er i kameran där som följer oss via debattsajten Newsmill. Det är så att många av er kanske känner till Newsmill, men kanske inte alla. Newsmill är en debattsajt på internet som på kort tid har etablerat sig som en av de mest intressanta debattsajterna på nätet, får man nog säga. Alltid frimodig, alltid i framkant och alltid som ett skoskav på det mest etablerade. För mig har det blivit ett givet dagligt stopp på nätpromenaden. Så varmt välkomna, ni som tittar via Newsmill. Sen kan det intressera kanske att höra att Newsmill-chefen PM Nilsson faktiskt har en koppling hit till Lund. Och inte bara till Lund utan till det här huset. För att han har varit Lundagårdsredaktör. Suttit här uppe i tornet och jobbat. Och dessutom har han tagit några universitetspoäng. Den kombinationen, ska ni veta, mina damer och herrar, är inte särskilt vanlig. Så att vi bugar till PM i Stockholm om han tittar för denna dubbla prestation. Så vad är det då vi hoppas åstadkomma här med Debatt i Lund? Det är det vi ska utforska ikväll i en helt realistisk realtidssimulering här med fyra modiga personligheter som alla har stark anknytning till Lunds universitet. Vårt debatttema är konsumtion. Men låt mig innan vi börjar bara säga att detta inte är något repeterat samtal. Vi har förberett oss avsiktligt lagom mycket för att se till att det också finns plats för er. Och det där är ingen sån där grej som vi säger av plikt, utan vi menar det. Vi vill höra era frågor, vi vill höra era synpunkter. Vi vill se er vifta tydligt med händerna. Mycket tydligt bara, så jag inte missar er. Så kommer det en löpare till er med en mikrofon och så får ni vara med. Här är det tillåtet att lägga sig i och avbryta så länge man gör det med elegans. Så kan vi väl säga. Nu till vår panel. Fyra välbekanta, välmeriterade akademiker. Vad kan de ha gemensamt då? Jag tror att det egentligen bara är en enda sak. De är noga med detaljer. För det tenderar akademiker att vara. Och de tenderar att vara innehållsliga kontrollfreaks dessutom. Så just därför så tänkte jag faktiskt låta dem presentera sig själva. För då blir det alldeles rätt. Nina, skulle du vilja börja? Ja, jag heter Nina Björk och är författare. Och numera också doktor i litteraturvetenskap. Fast det blev jag faktiskt i Göteborg och inte här. Jag brukar skriva i Dagens Nyheter i deras kulturbilaga, men det gör jag inte nu mera. Det kanske jag gör sen igen. Yes. En liten fråga bara. Vad konsumerade du senast? Precis idag så har jag konsumerat en klänning till min dotter och en vårjacka till min dotter, en sport-BH till mig själv. Det var mer. Nej, det var att jag lagade en lampa. Jag gick på en liten shoppingtur i eftermiddag. Ja, okay. Det men det var begagnat. Kläderna till min dotter var begagnat. Det var begagnat. Sport-BH var inte begagnat. Nej, okej. Okay. Det var bra. Hur upplevde du dagens konsumtion? Det är trevligt. Det var trevligt? Ja, det var trevligt. Det var bra fynd. Mm. Ja. Alltså man känner sig ju alltid lite duktig på något sätt. Man deltar i samhället när man konsumerar. Och så har man checkat av en grej på att göra listan också. Mm, ja. Jag ska ställa samma fråga till dig, Andreas, men vi kan börja med att höra vem du är först. Ja, jag heter Andreas Malm. Jag är doktorand här uppe på Geocentrum i ämnet humanekologi. Jag sitter och läser en massa texter från brittiskt 1830- och 40-tal just nu. Ångmaskinsmanualer och annat sensuellt. Ja, det är väl ungefär det jag håller på med. Vad sa du att det var för manualer? Ångmaskinsmanualer. Okej. Okay. Lite Karlsson på taket sådär. Han körde ju sönder en ångmaskin. Ja, det handlar, alltså, poängen är inte själva tekniken egentligen, utan varför man övergick från vattenkraft till ångkraft. Okej. Under 1830 och 1840. Och det är där någonstans som du är på väg med ditt avhandlingsarbete som är ganska nytt. Ja, som det ser ut just nu. Ja, när är du klar? 2000... När är vi klara om 4 år eller sånt där? Ja, det är precis i början. Det är precis i början. Andreas, han skriver ju så. Alltså det är ju så här. Ja, men man skriver bara i sammanhanget då kan man bara säga att den här lilla pjäsen här som heter Hatet mot muslimer som Andreas skrev
förra året gjorde han på 20 minuter faktiskt. Nej, inte riktigt. Förvisso ett sidospår, men det tog ett år trots allt. Ja, men det var inget dåligt sidospår. Jag räknade ut, alltså vi journalister, vi räknar gärna i tecken. Så hur många tecken text man skriver i. Jag tror jag räknade ut att du har skrivit ungefär 5000 tecken om dagen för att åstadkomma det här. Jag brukar hålla högre takt än så, måste jag. Det är ganska man kan lite. Få komplex för mindre. Andreas, jag måste fråga dig också. Vad har du konsumerat idag? Jag försökte tänka efter när Nina fick frågan här. Jag vet inte om jag har hunnit konsumera någonting idag, men man konsumerar väl lite varje dag. Någonting har du käkat i alla fall? Jag har ju en överkonsumtion av böcker. Jag har svårt att låta bli att gå in på Amazon, Adlibris och lassa hem nya böcker hela tiden. Jag lever lite över min förmåga där. Men du har käkat något i alla fall? Jag har käkat mat som jag lagade igår, yes. Okej, okay. Ja, det räknas också. Då går vi vidare till min vänstra sida. Lars Söderström, vem är du? Nationalekonom. Min första anställning vid Lunds universitet var 1961. Så jag känner mig lite ålderstigen i det här sällskapet. För att förbereda det här så tänkte jag måste ju läsa Adam Smith. Så det gjorde jag och jag ville reda på vad sa han om konsumtion. Jag har en upplaga på 1080 sidor. På sidan 660 nämns ordet konsumtion. Och det är en kritisk granskning av merkantilismen. Där Smith påpekar att det här med att produktion för dess egen skull är totalt vansinne. Produktionen har ett syfte och syftet är konsumtion. Man kan översätta det till dagens diskussion om sysselsättning för det är också samma trams. Sysselsättning för dess egen skull. Men det har det. Ska vidare någonstans. Och konsumtion är det vi kallar det som kommer ut av produktion. Är du beredd att sätta ditt namn på under detta också? Ja, det är klart. Ja, det är bra. Då har jag bara den där lilla frågan också. Vad har du konsumerat idag? En misslyckad lunch. Jaså, vad åt du då? Ja, det var något thai-aktigt. Det smakade inte. Det var inte min smak. Det var inte det? Nej, okej. Okay. Du får trösta dig med att det gick in i bruttonationalprodukten. Ja, det gjorde det. Ja. Cecilia Fredriksson har vi här till sist, men inte minst. Vem är du? Jag är etnolog, jag är docent i etnologi och jag har väl forskat om konsumtion i 20 år kan man säga. Allt ifrån mitt första älsklingsämne loppmarknader och vårt förhållande till begagnat, sen över varuhuset EPA, dess uppgång och fall. Idag sysslar jag med en del management, detaljhandel och har forskning kring hållbar butik bland annat då. Och just management, då är du knuten till Campus Helsingborg. Campus Helsingborg Service Management, där vi bland annat utbildar människor som då ska bedriva handel bland annat. Just ett det. Av alla dessa serviceyrken. Du var inne på det här med loppmarknader och sådär och begagnat marknader. Jag lade märke till din handväska. Var det en Louis Vuitton? Eller var det? Nu missbedömer du det här. Ingen handväska. Den är lite för stor för det. Okay. Men det är dock förlåt, en väska. Sakenskap. Det här är ju mer Muminmammans väska. Men, vad är det för historia bakom den där? Ja, det är väl en liten murgröna, tror jag, om jag minns rätt av alla mina shoppingfynd. Och den kostade? 30 kronor. Ja, det är lysande. Ja. Kan säljas på Tradera för 130 om man men du, om vi stannar där ett ögonblick. Du har tittat på det här med vårt internetbeteende, vårt internetshoppingbeteende lite grann. Tradera bland annat. Ja, det sista jag har skrivit faktiskt handlade om Tradera och hur Tradera har blivit ett sätt. Alltså när du talar om konsumtion, produktion så glömmer vi ju idag att konsumenten är ju också producent. Alltså vi har ju kommit så långt idag så att vi ju, när det gäller konsumtion så är vi ju väldigt mycket medskapare och vi har ju gått tillbaka, vi har liksom gått varvet runt. Det som sker på nätet idag är ju ganska, vad ska man säga, primitiv handel människor emellan. Visserligen en tjänst då, som Blocket eller Tradera. Men där tror jag väldigt många idag konsumerar på ett väldigt spännande sätt som inte är sådär beforskat. Men som bygger helt och hållet på förtroende människor emellan. Det är rätt enormt faktiskt. Vad säger du då om bytesekonomin som uppstår i detta? Det finns ju sajter som gör det också. Där pengar är förbjudna. Precis. Du får bara byta grejer och skicka bort och grejer. Och då lägger man ju en annan moral i detta. Då kommer vi in på mer typ av antikonsumtion där man så att säga inte vill ha pengar med i spelet. Tradera handlar ju om pengar, aktion och människors vilja att dock tjäna pengar. Men om vi frågar nationalekonomen här då, vad finns det egentligen för faror med minskad konsumtion? Kan man tala om faror knutna till det? Ja, alltså det finns ju ett direkt samband mellan sysselsättning och konsumtion, som jag nyss sa. Och minskar man konsumtionen i den meningen att man inte vill efterfråga de varor och tjänster som produceras, så
blir det mindre sysselsättning. Det är ganska uppenbart. Så en renodlat ekonomisk fara i minskad konsumtion? Ja, det blir ju en och annan person som inte får någon inkomst. Sen kan man naturligtvis fördela om arbete så att alla delar på kostnader, men man får ju då en sänkt standard om man inte kan kompensera det på något annat sätt. Mm. Alla vet ju att konsumtion är väldigt provocerande. Alltså Imelda Marcus tusentals skor och Roman Abramovich, han den där oljeoligarken som äger Chelsea, som flyger in sin favoritsushi från London till Moskva och sådär. Men i USA så finns det ju en ny kulturinriktning som kallas för downshifting. Alltså ett väldigt politiskt medvetet sätt att justera ner sitt arbete och sin konsumtion. Är inte det ännu mer provocerande för vissa? Varför skulle det vara? Jag tycker att det verkar finnas en sån debatt. Att man upplever som att man blir, alltså blir ett hot om man väljer att välja bort den gängse konsumtionsmodellen. Ja, men alltså, så här är det ju som, precis som du säger, att om vi... Alltså den människan som säger så här, nej, nu har jag faktiskt vad jag behöver. Jag behöver inte köpa mer grejer. Jag måste kanske köpa mat då, för att det är just, räcker ju inte med att man äter en gång. Men de flesta människor har ju saker så att de klarar sig egentligen tills de dör. Och den människan som säger, jag är nöjd, jag behöver inte mer, jag slutar nu. Den människan blir ju ett hot mot vår ekonomi, eftersom vår ekonomi bygger på tillväxt och att vi måste konsumera hela tiden för att göra vinster till företagen, för att börsen ska bli bra, där våra pensionspengar är investerade och så vidare. Och om många människor skulle bli nöjda materiellt sett, säga att vi behöver inte mer, så skulle ju vår ekonomi braka samman. Och när man tänker på det så kan man inte tänka att ja, allt så måste vi konsumera. Eller så kan man tänka, är det inte lite konstigt med en ekonomi där en nöjd människa blir en hotfull människa? Alltså borde inte den nöjda människan vara målet för samhället, ekonomin, politiken? Men den nöjda människan i vårt samhälle är ju ett hot och på det sättet provocerande. Nu menar inte jag så här, alltså det är ju väldigt tydligt att det som du säger, att vi kan inte sluta konsumera och ha vår ekonomi blomstrande. Men då kan man kanske istället tänka att det är något konstigt med den ekonomin. Alltså jag håller med vad Nina här Yvonne säger, men jag måste erkänna att jag blev provocerad faktiskt i höstas av en liknande kampanj i Sverige som några klimataktivister drog igång inför Köpenhamnsmötet. Där man gick ut och uppmanade folk att frivilligt leva på socialbidragsnivå. Som en slags moralisk rättfärdighetsmodell inför Köpenhamnsmötet och för att visa att vi måste leva på en lägre konsumtionsnivå. Men det tycker faktiskt jag är provocerande att gå ut med en sån kampanj. Dels därför att jag uppfattar det som ett hån mot de människor som på grund av att de har blivit utförsäkrade eller saknar jobb eller någonting annat är tvungna att gå och be om socialbidrag. Och också för att det på något sätt bortser från att konsumtion, det är inte någonting som försiggår jämnt fördelat utspritt i samhället. Utan den konsumtion som du pratar om som ett problem och som är ett problem om man ser på det inte minst ekologiskt, den är ju extremt koncentrerad till ett väldigt litet skikt i vårt samhälle. Och att vädja till det skiktet om att frivilligt gå ner till socialbidragsnivå eller downshifta eller överhuvudtaget sänka sin konsumtionsnivå tror jag är extremt utopiskt och naivt. Jag tror inte att man får snubbarna på Östermalm som gäller att glida runt i sina stadsjipar och släppa ut enorma mängder koldioxid att sluta med det genom att vädja till dem om att ta sitt förnuft till fånga eller att inse hur farligt klimathotet är. Och det är där någonstans som miljörörelsen har sitt problem när man går ut med den här typen av appeller att vi måste allihop konsumera mindre. Då bortser man dels från att vissa människor kanske behöver faktiskt konsumera mer även i våra samhällen. Vissa saker behöver konsumeras mer av vissa typer av människor i våra samhällen. Vadå? Ja, men ta till exempel människor i Rosengård behöver konsumera bättre bostäder. Mycket enkelt. Vissa typer av konsumtion handlar om ett värdigt liv och det gäller även i periferin, i utkanterna av våra samhällen i de rika länderna. Och miljörörelsen behöver se, tror jag, att konsumtion handlar om sociala klyftor i första hand och inte om att vi alla som människor begår någon sorts stora brott genom att leva och konsumera i största allmänhet. Det finns en forskare som heter Torbjörn Hjort som har skrivit om behovet att skapa identitet genom att konsumera rätt. Alltså studier av barnfamiljer då, som visar att biobesök och kläder av rätt märken och vad det nu kan vara för någonting är alltså viktiga sociala nödvändigheter snarast än ekonomiska nödvändigheter. Så han vill hellre att vi ska tala inte om fattigdom så mycket som social exkludering. Är det rätt eller fel att tänka så?
Nej, men det är klart att det finns poänger här, för att det handlar ju om vem som har privilegiet att uttala när man är nöjd. Alltså det här är en väldigt moralisk fråga och det är en klassfråga. Och det har ju liksom funnits lagar tidigare mot överflödskonsumtion och så vidare för att vi måste behålla skiktningen i samhället. Det här är ju mekanismer som är socialt starkt reglerade och som fortfarande är väldigt viktiga. Så det här är väldigt mycket en klassfråga. Och vem som har förmånen och privilegiet att, så att säga, uttala den här moralen. Och jag tycker det är oerhört intressant hur det har följt hela välfärdssamhällets utveckling. Hur man har lagt in olika värden i det här med att konsumera och att vara nöjd. Alltså idag har vi ju rörelser, jag menar det räcker att titta på Feng Shui och Wabi Sabi och allting som på något vis tilltalar vad ska man säga, lite övre medelklasskonsumenten, där det handlar om att vara nöjd med det lite slitna och bedagade. Där har vi en väldigt intressant estetik idag som jag då personligen känner är... Ja, den är intressant. Sen när vi då kommer till det här som Nina talar om, att var finns moralen och var finns vår egen moral? För att det som har kommit in idag är ju hållbarhetsfrågorna. För tidigare måste vi ändå säga att då var det egentligen mest status vi diskuterade när det handlade om konsumtion så långt som fram till 70-80-talet. Man kan enas om det att det är två olika skikt när man diskuterar konsumtion. Dels den så att säga ekologiska eller sociala idag, hållbarheten. Ja. Och dels någon närmast moralisk fråga alltså. Ja, men det har det alltid varit. Alltså konsumtion bygger ju på moral. Det är men liksom din forskning handlar ju om hållbarheten lagar. Då kan man väl säga. Idag gör den det. Men det hade ju inte varit möjligt på 80-talet. Då talade vi inte om det här, utan då var vi fortfarande inne i det här klassamhället och vi talade om juppin som plötsligt blev den här konsumerande när 70-talisterna eller så att säga den nya medelklassen hade frånsagt sig konsumtionen och börjat handla lite begagnat. Alltså det finns ju en intressant historia i det här. Så det är väldigt komplext idag när vi då börjar uttala i olika värdeomdömen om olika sätt att konsumera. Där tycker jag vi ska vara lite försiktiga med vad vi lägger in också. Att, det är klart att vissa får lov att ha bättre bostäder och så vidare. Men det är alltid en väldigt starkt moralisk fråga. Du nämnde i början där någonting om att det finns lagar mot överkonsumtion. Jo. Berätta, alltså, vad tänker du på då? Tidigare att man inte fick konsumera, om vi går tillbaka till kring medeltiden eller ännu, det höll ju sig fast väldigt länge i Sverige att man inte fick ha någon överflödskonsumtion. För då kunde du ju plötsligt utge dig för att vara någon som du inte var. Och mycket av det lever ju kvar idag också. Och där, men var inte det mer kopplat till tillgång och efterfrågan? Alltså ransonering av sånt som inte fanns så mycket av? Man kan ju välja olika förklaringsmodeller där. Men jag tror inte det var riktigt fallet. Nej. Okay. Men då undrar jag också, finns det några tecken nu då i samhället på att vi skulle kunna börja definiera vår konsumtion och vår lyx som någonting annat än materiellt mätbara saker? Jag vill fråga Nina lite om det, därför att det finns ju ett smått bevingat ord genom Ninas DN-krönikor för några år sedan. Nu vet du vad jag far efter förstås. Nina kallar i en kolumn i Dagens Nyheter drömmarna om renoverade kök och flärdig uppgradering av livet för skitdrömmar. Och då tog det hus i helvete, som det ofta gör när du skriver. Berätta lite där vad du skrev och hur det togs emot det. Jag kände det som att det finns en väldigt plikt att konsumera. Och att vi kallar det inte propaganda, men om man liksom rentvättar sina ögon och tittar och lever en dag och ser vad har folk sagt till mig idag. Hur många har inte uppmanat mig till att konsumera, till att köpa, till att förbättra? Och kallar det inte köp utan kallar det dröm. Förverkliga dig, hitta dig själv. Alltså vackra ord som är vackra och som ingår i mänskligt liv och bör ingå i mänskligt liv. Men som nu då kopplas till konsumtion och till saker. Eller resor kan det också vara att man blir någon viss slags människa om man åker till ett visst ställe och så vidare. Men att det här inte blir igenkänt som propaganda eller pekpinne eller, utan som njutning och fria val. Och jag tror att det går en så enorm mycket av människans möjligheter att vilja förändra och att drömma, att kunna tänka sig det som inte är, kanaliseras in i det här köket och kaklet och att det är det vi lär oss. Och då så säger jag, nej, lägg av med det. Det är skitdrömmar. Det är slöseri med din människokraft att tänka på det här kaklet.
Det var rent konkret att jag skrev just den krönikan var för att jag själv inte tänkte på kakel, men jag hade vissa såna här renoveringsgrejer i vårt hem eller som jag tänkte, det får vi fixa sen när vi får pengar. Och sen så kom jag på, varför ska jag fixa det? Det är någon annan som har sagt till mig att göra det. Det är ingenting som är... Vad var det för någonting? Köpa nya stolar för de var slitna, att lampan hade någon reva i, ja, sådana små saker. Men jag menar, vad fan, det gick att sitta på dem, det gick att ljuset fungerade. Alltså det var, jag kände att jag var inte upphov till min egen vilja och då vill jag säga, hallå, vad är det som händer? Liksom. Och vad fick du för reaktioner? Nej, jag tror att det upplevs som provocerande som du själv var inne på och du kallade för moraliserande. Och jag tror att det som man inte får göra i vårt samhälle är ju att säga att du som privatmänniska gör fel. Dina drömmar är fel. Alltså jag säger det till dig så. Inte, ja. Det är fel, det är det som du som tror är din, ska vara din lycka. Det tror inte jag. Så då har man gått över någon slags gräns som vi har bestämt att alla är sina egna herrar. Alla liksom. Så alla gör som det känns rätt för dem. Men jag vill ju säga att det känns rätt för dig att jag började känna så här, det beror på en struktur liksom. Men just att jag tror att människor upplevde det som att jag gick över en gräns till privatlivet där inte någon DN-skribent eller någon annan människa har att göra, ska vara liksom. Det finns en tendens att vi gör lite materiellt av konsumtionen. Vi lever trots allt numera i ett tjänstesamhälle. Vi är på god väg in i det. Vi har, idag är 75% av sysselsättningen tjänster. Och 25% är materiella varor. I hela världen? I eller Sverige. I Sverige. Mm. Det är en knäckfråga. Mm. Och tjänster de omfattar alltså sjukvård, utbildning, fritidsaktiviteter, tidningsläsning, vad du vill. Är det en mer hållbar konsumtion? Nej, men alltså implikationen av att det ökar behöver ju inte vara att världen går under på samma sätt som om man tar någon knapp resurs i anspråk. Mm. Och det där måste man ju lite nyansera. Så vi kan öka konsumtionen väldigt mycket utan att det händer någonting med den materiella balansen i världen. Men det där stämmer inte. Det här måste jag få in. Ja, det får du gärna göra. Alltså, det finns, om den här hypotesen stämde att vi i kraft av att vi producerar mer tjänster i vårt land blir mindre belastande för världens ekosystem, då skulle det visa sig i att vi faktiskt konsumerar mindre materiella varor i vår del av världen. Men det är precis tvärtom. Införseln av råvaror, av olja, av you name it, bauxit, fosfat, bomull, kaffe, jordnötter, vad som helst, ökar hela tiden. EU konsumerar mer och mer materia för varje år som går, trots allt tal om ett tjänstesamhälle. Skillnaden är ju bara att råvaror och numera även industriella produkter kommer från andra länder. Det vill säga, det är en synvilla, en närsyntet att tro att vi som sitter här i Lund, som inte har några stora fabriker här eller någon förgiftad miljö, lever ett fantastiskt, ekologiskt, hållbart liv. Men de saker som vi konsumerar här nere på köpgatorna, de kommer från andra platser i världen där de har gett upphov till en massa ekologiska problem. Och på det sättet så är ju verkligen konsumtionen i vår del av världen den stora drivkraften i förstörelsen av livsförutsättningar på vår planet. Det kan man se till exempel vad det gäller koldioxid. Det kommer nya forskningsresultat nästan varje vecka som visar att om man räknar hur mycket vi konsumerar istället för hur mycket koldioxidutsläpp vi producerar i vår del av världen, så stiger det något alldeles våldsamt. Det vill säga, det sitter en massa människor i Kina och arbetar och producerar saker som i den produktionen släpper ut koldioxid, men som är till för oss som vi konsumerar i vår del av världen. Och om man mäter effekterna av verklig konsumtion i vår del av världen på biosfären, alltså till exempel hur mycket koldioxidutsläpp som orsakas av det som vi faktiskt konsumerar här, så ser man att det är någonting djupt fundamentalt orimligt med den typ av konsumtion som pågår här. Vad ska vi göra då? Ja, så till att börja med måste vi ju sluta helt att konsumera fossila bränslen. Det har vi några decennier på oss att göra, annars så havererar livsförutsättningar på den här planeten. Det är det viktigaste. Ja, jag tycker att det är jättebra att konsumera tjänstesaker, det är inte det. Alltså, det är jättebra att vi sitter här och konsumerar varandra, det kräver inga speciella utsläpp av det är ganska klimatneutralt. Ja, precis. Och en massa andra typer av konsumtion, alltså kulturkonsumtion eller vad vet jag, alltså, hänga med vänner eller... Men det är inte konsumtion. Alltså man behöver ändå bevara. Det beror på hur krävande man är som vän. Det är inte finansiell konsumtion. Nej, absolut. Andreas, jag talar alltså om köpta tjänster, om tjänster finansierade med skatter. Som sjukvård exempelvis. Det är en stor konsumtion och det är en växande del av vår totala konsumtion.
Jag säger inte att den ersätter all varuproduktion, varukonsumtion. Men den är en betydande del. Och talar vi allmänt om konsumtion och dess fördelar och nackdelar så måste vi ha klart för oss om vilken del vi talar om. Och då tycker jag inte att man ska dra tjänster och varor över en kam. Från tekniskt och naturvetenskapligt håll så kommer ju ofta frågan om graden av vetenskaplighet inom discipliner som inte är direkt tekniska eller naturvetenskapliga. Och du representerar ju en forskningsgren som ofta kritiseras av andra forskningsgrenar eller av människor utifrån. Jag menar, man liksom diskuterar hur mycket vetenskap kan man säga att ekonomi är. Finns det en tillräcklig empiri och så vidare. Men jag råkar ju veta att du dessutom har en bakgrund inom naturvetenskaperna. Visst är det så att du också undervisat i termodynamik? Ja, lite marginellt. Marginellt, ja. Låt mig ändå fråga vad du ser för problem, utmaningar, möjligheter i den distinktionen mellan naturvetenskapernas absoluta slutsatser och ekonomins, ska vi säga, något mer filosofiskt orienterade? Det var en ganska enkel fråga. Ja, vad bra. Får det vara också. Nej, det var väldigt komplicerat faktiskt. När det gäller ekonomins vetenskapliga status så får man ju då hålla reda på vilka frågor som går att hantera vetenskapligt och vilka som inte går att hantera vetenskapligt. Är detta en sån som går och att hantera? Ett ämne som är väldigt svårt att hantera vetenskapligt är prognosmakeri. Och det är det man ofta förknippar med ekonomers verksamhet. De gör prognoser för imorgon och för i höst och för nästa år. Och det där är nästan hopplöst. Jag var med i ekonomiska klubben under ett antal år. Och där blev det mer och mer så att vi skulle under programmets gång uttala oss om räntan går upp eller ner. Och jag vägrade kategoriskt under alla år att uttala mig om detta. Jag tycker det ligger inte inom mitt kompetensområde. Det kanske bankekonomer kan syssla med, men jag klarar det inte. Och därför måste man ju välja sina frågeställningar om man vill syssla med dem vetenskapligt. Det är så jag menar. Och lite kan man svara på, lite mesta kan man inte svara på. Det finns mycket ogjort. Men det kan man ju säga om naturvetenskapen också. Ja, visst. Ja. Du vill komma in? Nej, jag bara tycker det är lite roligt just som nationalekonom då. Så jag menar, där är man ju ändå ganska influerad av naturvetenskap och positivistiska tankegångar. Om vi nu företräder, eller från mitt håll, ett mer sociokulturellt perspektiv som ser det från den andra sidan. Så tycker jag det är intressant, tillbaka till prognos, och jag tänkte om man håller fast i det här med tjänster och service och pratar om handel och till exempel detaljhandeln då, som ju i princip styrs av prognoser och nationalekonomer. Vi har Handelns utredningsinstitut som i princip består av nationalekonomisk kompetens. Så tror jag man i ett samhälle kan fråga sig lite, vad är det för typ av handel, vad är det för människor som bedriver handel, hur ser handeln ut? För jag tycker naturligtvis att vi måste ju ha handel. Det på ett eller annat sätt så konsumerar vi, och det kan man fråga sig, är det en demokratisk rättighet eller skyldighet? Naturligtvis så lever vi i ett, som Bauman säger, konsumtionssamhällets plikt, och ska du uppfylla, och jag är helt enig med din kritik av detta. Men att man kan ju hantera det på lite olika sätt, att man lägger det på en individnivå kan då slå, alltså det hamnar i en typ av mekanismer här som jag tycker är ibland lite, det blir en mycket av en statusfråga givetvis, därför att konsumtionen har den betydelsen, det är det värdeladdningen som ofta de här praktikerna snurrar kring. Kan man lägga det här på en annan nivå? Vad händer om vi får en handel och ett tjänstesamhälle som kan fungera på ett mer hållbart sätt? Där tycker jag att potentialen finns för att medborgaren, vad som händer här när vi alla ska axla det här ansvaret som är behjärtansvärt, men vi blir, alltså medborgaren blir en konsument, va? Vi röstar med fötterna, och det är en utveckling som jag har sett i många olika tendenser på. Men låt oss ta ett konkret exempel här då på både liksom statusmarkör och vårt så att säga beteende som mänsklig konsumist. Låt mig vända mig till publiken här och låt mig se en handuppräckning. Hur många av er har en platt TV i ert hem? Skäms inte nu. Vad ska vi säga att det där är? 40% eller 35-40% av rummet. Okej, och nu vill jag se hur många av er med platt-tv, nu krävs det ärlighet här. Hur många av er med platt-tv hade en fungerande tjock-tv vid platt-tvns inträde?
Min herre här är på första bänk. Nu får du förklara dig här, tror jag bestämt. Vi ska bara skicka fram en mikrofon. Så måste jag bara få fråga dig vad det var som lockade så med denna platt-tv som gjorde att din fina tjock-tv pensionerades och blev till elektronikskrot. Det vill jag veta. Ja, först var det väl så att sonen i familjen krävde en platt-tv. Ja, där har vi det direkt. Det var ju det Torbjörn Hjort skrev om. Ursäkta? Ja, det var det som forskaren Torbjörn Hjort skrev om. Ja. Nej, och sen var ju den där tjock-tvn ganska skrymmande och gammal dessutom, i och för sig. Mm. En fulare möbel? Nej, det var inte möbelaspekten. Det var inte liksom det estetiska i rummet, men den var gammal. Det behövdes en ny. Nej. Då får du mena att behöva. Ja, just det. Precis. Är det någon till som vill bikta sig i platt-tv-frågan? Jag vill gärna höra någon till. Någon modig. Ja, men varsågod. Första bänk här. Jag är här med min make som tycker mycket om att gå i affärer som säljer tv-apparater och mobiltelefoner och allting sånt här kuligt. Och han tillbringade flera år med att drömma om en jättestor platt-tv. Ända tills jag kom till besinning och pratade med honom. Och vi har kommit fram till att vår tjocka tv med ganska liten ruta faktiskt duger. Den räcker. Och Är han lycklig då? Ja, jag tror det. Ja. Jag tror att hans lycka ligger någon annanstans. Han kan ju fortsätta gå runt i affärerna nu och drömma. Ja, det kan han ju faktiskt göra. Andreas vill komma in. Ja, jag tror att... Ja. Jag tror att kamraterna snuddar för någonting väldigt väsentligt och nu återkommer jag till det här med att konsumtion är fördelat ojämnt bland olika grupper i samhället. Och det gäller ju även kön. Alltså det är ju något specifikt med män och viss typ av konsumtion som är ganska ekologiskt problematiskt. Alltså vad är det med män som gör att män tänder så otroligt hårt på stora platt-tv? Alltså inget personligt mot din man, han är säkert jättefin, men alltså det är ju någonting skevt här. Ja, och för att ta det här exemplet med stadsjipar igen. Det fanns ju den här heroiska aktionsgruppen för ett par år sedan, Asfaltsjungens indianer, som var ute på nätterna och pyste luften ur däcken i stadsjipar. Helt ofarligt, förstörde ingenting, men oskadliggjorde stadsjiparna som apparater för att släppa ut koldioxid för en kort period. Och det där väckte en sån otrolig storm av vrede hos manliga bilägare som på något sätt kände sig närmast symboliskt kastrerade över att ha fått sina stadsjipar pysta. Och det här har ju visats i forskning också att män konsumerar mer fossil energi på område efter område, har större bostäder, äter mer kött, kör mer bil, kör oftare bil ensam, flyger jättemycket mer än vad kvinnor gör. Så när man säger att konsumtion i allmänhet är ett problem så måste man gå ner och titta på okej, vilka är det som konsumerar, på vilket sätt och varför. Vad är det i manlighetsbilden i Sverige som gör att Sverige har den mest bränsleslukande bilparken i hela Europa? Det är ju någonting skevt med svenska män och bilar. För det är ju inte så att vi faktiskt har ett behov av att ha stadsjipar på Östermalm för att terrängen är så svår eller överhuvudtaget i Sverige. Alltså, det här, och det är precis det Nina är inne på, att de här behoven är konstruerade. De är socialt konstruerade på olika sätt och vi måste gå ner i de sociala konstruktionerna för att lösa upp den här störande konsumtionen. Tror jag. De är ju också ekonomiskt nödvändiga. Alltså, absolut. Det är ju, när du säger hur ska vi diskutera, alltså, vi måste ju också diskutera att det är ju faktiskt så att vi får inte sluta konsumera. Och det är där jag tycker man kan framföra en kritik mot det ekonomiska system som vi har genom att konsumtionen är helt nödvändig. Och vi förlorade alla lite på att du inte lät din man få... Han övertalade sig, detta. Bra. Vi har en publikfråga här i mitten. Ska vi få fram en mikrofon bara så länge? Den här. I mitten där. Vill du vifta igen? Risken med det som du säger, att om man liksom tänker vem konsumerar kön och varför ska då inte kvinnor få konsumera som män gör? Varför ska inte tredje världen få konsumera som första världen? Så att man lägger in en rättvisa aspekt i detta. Det kan man göra, men det finns en gräns för konsumtionen. Alltså en ekologiskt nödvändig gräns.
Och då kan det vara ett sätt att slippa se det och säga att jag är kvinna, jag måste också köpa en stadsjeep, för det gör ni för, eller jag, ja, ni förstår. Fast min poäng är snarare att de som driver oss över den ekologiska gränsen, det är inte mänskligheten i sin helhet odifferentierad som en art, utan det är framförallt vissa grupper, alltså rika, vita män, har en tendens att konsumera sönder den här planeten. Och vill vi få ett slut på den konsumtion som tar sönder den här planeten, så måste vi kanske ifrågasätta den gruppens beteendemönster. Eller så slår vi till. Ja, fortsätt. Jag måste ändå få, det är väl inte den konsumtion vi klankar på, utan ofta är det ju Ullaredskonsumtionen som vi ondgör oss över. Så det här absolut. Perspektivet är ju vällovligt. Men jag menar, tongångarna brukar ju vara att det liksom är överflödskonsumtionen av skit. Precis som det sades innan här, de här skitdrömmarna, det är ju de som vi på något vis bör uppröras över. Och jag tycker vi kan plocka fram lite mer av det här, vem som i så fall konsumerar. Men då hamnar vi också i ett utpekande av vissa grupper, och det tycker jag också är en ganska farlig utveckling. Det är väl ingenting att sitta och ropa på den vita mannen som liksom konsumerar för mycket. Det är väl inget farligt alls. Men om du skulle ropa på någon i Rosengård som konsumerar, så det är väl en helt annan diskussion. Så att jag menar, du måste ju, dina föreställningar här är ju väldigt intressanta. Vem vi kan skjuta på och när, va? Men så brukar ju inte tongångarna gå. Nej, absolut inte. Men jag är inte ute efter att reflektera den allmänna diskussionen om konsumtion. Naturligtvis arbetar kvinnor som går till Ullared blir ofta utmålade som galna konsumenter. Men det är ju de facto, som du tittar på statistiken till exempel, att den rikaste tiondelen av Sveriges befolkning släpper ut minst 4 gånger mer koldioxid än den fattigaste tiondelen. Och när de flyger då, menar du? Eller? Ja, inte bara. Alltså, rikedom innebär närmast per definition, nästan som om det vore en naturlag, ökad belastning på jordens ekosystem. Jo, men då talar du om materiell rikedom, inte att gå på operan, va? För det kostar inte lika mycket. Vi har ju olika former av kapital här som vi talar om när det gäller konsumtion. Och konsumtion, vi kan ju enas om att det är bara materiell konsumtion, men vi konsumerar. Idag talar man ju i hög grad, precis som du sa innan här, att vi konsumerar ju upplevelser. Det här materiella är, det är samma skit i alla butiker, va? Det spelar inte så stor roll. Distinktionen sker ju i form av praktiker, vilka typer av upplevelser vi... Det är ju, den distinktionen är ju väldigt viktig idag bland konsumenter och i hela systemet här. Men måste vi inte få in lite vulkanaska i detta också? Alltså, det händer ju någonting oerhört intressant med vår tjänstekonsumtion just nu, eller resekonsumtionen. Rödbrusiga affärsmän som betalar 60 000 för att åka taxi till Zürich. Vad händer i Zürich, undrar jag? Och vad betyder det här? Vad betyder det här nationalekonomiskt? Kommer vi sluta att resa nu? Kommer BNP gå ner på grund av ett vulkanutbrott? Nej, det är ju alldeles fantastiskt i så fall. Just den frågan har man ju tittat på, och på Konjunkturinstitutet, och de menar att det är mycket liten effekt. Mycket liten effekt. Ja. Ja. Om det inte blir en månad eller 2 månader. Nej, just det. Ja, för en taxiresa, det räknas ju också. Men det är ju för oss, för Kenya som säljer blommor, blir det en större effekt. Ja. Men visst är det mest männen då som åker taxi till Zürich, om vi är inne på din? Ja, det skulle jag verkligen. Det skulle jag också tro, ja. Jag tycker bara det när jag har läst tidningarna nu, de här, så här John Cleese åker från Oslo till Bryssel för att hinna med till nästa. Men på grund av det tycker jag inte vi ska göra det till en feministisk issue att vi kvinnor också ska åka taxi till Zürich. Nej, det man kan ju dra motsatt fel väg för feminismen att gå och härma mannens dåliga beteende. Jag tar upp en liten annorlunda aspekt här. Jag måste fortsätta med mina självbekännelser och erkänna att 1968 så gav jag ut en bok som heter Människa eller konsument. Och det var en reaktion på detta att man i den ekonomiska politiken väldigt mycket betonade just konsumentrollen för individen. Var det marxist på den här? Har det med saken att göra. Tolkas som ett ja. Och där var alltså aspekten att människan som helhet har ju många fler aspekter än just konsumentrollen. Man är arbetare, man är familjeförsörjare eller familjemedlem etc. etc. Och det var det som skulle lyftas fram. Och att man alltså ger levnadsstandard, levnadsnivå, ett mycket vidare begrepp än just materiell konsumtion eller konsumtion inklusive tjänster. Sen fick jag chansen att bli anställd i låginkomstutredningen som startade ungefär samtidigt. Och där var uppgiften att försöka hitta brister, kvarstående brister i det svenska välfärdssamhället. Kvarstående brister? Ja, det var det som var utredningsuppdrag. Vad ska vi göra? Man hade haft den här fantastiska utvecklingen under efterkrigstiden, och man tyckte att egentligen var hela bygget färdigt då.
Så nu skulle han bara ha en summering och få belagt att nu är allting färdigt, det är frid och fröjd. Och denna utredning skulle då dels titta på inkomstfördelningen och inkomstskillnader, de här klyftorna som fortfarande talas om. Men vi tog också upp att vi måste ju vidga begreppet. Så vi införde begreppet levnadsnivå, man tog upp hälsoskillnader, man tog upp bostadsskillnader, man tog upp arbetsförhållanden etc. Så det blev ett ganska brett spektrum under hatten levnadsnivå. Idag sitter SCB och fortfarande producerar alla de tabeller som vi konstruerade 1968. Och det tycker jag är rätt spännande. Så att jag hade ju ett genomslag trots att utredningen blev nedlagd därför att vi störde politikernas cirklar. Men är inte det lite det som är problemet? Ja. Att vi har samma tabeller idag? Att liksom ja, ja. Förståelse... Jo, jag tror faktiskt... Men det här bredare begreppet kom in och det tycker jag är viktigt. Ja, men nationalekonomin har... Jag tycker att man där borde ta sig en funderare över den här behovsförklaringsmodellen. Att människans behov och så vidare och vad är standard och så. För att det där tycker jag är ganska länge sedan vi lämnade... Alltså, idag talar vi om behov, begärsmodeller och så vidare och visserligen grundlagt fortfarande i någon märklig förståelse av den här behovs Malinowskis behovstrappa, att vi idag skulle leva på det yttersta steget då, att det är snarare våra begär som styr. Och det är ju då lite fult så att säga att ha begär. Det finns en inbyggd... Men det är inte alls fult. Att, alltså om nej. Du kan inte säga att njutning, begär, drömmar, fantasier är klart att det är fult. Har du tittat på TV någon gång? det är det enda vi lär oss. Ja, men jag talar om hur vi uppfattar det här, vilka föreställningar har vi kring konsumtion, och den är ju mer eller mindre vulgär. Det är ju det vår kultur vilar på, en sån uppdelning. Det är därför vi måste hela tiden förklara att vi faktiskt har behov, och det är bara då vi får lov att köpa. För om vi inte behöver så... Alltså den diskussionen tar ju varje individ med sig själv varje gång. Om det finns sånt som du säger, förakt för Ullaredskonsumenter. Om det finns. Ja, om det finns. Detta föraktet mot Ullaredskonsumenter. Det är ju den distinktionen det bygger på, hela konsumtionssamhället. Det är ju liksom grundläggande mekanismer. Kulturellt, men ekonomiskt så vilar vårt samhälle på att denna konsumtion finns. Och det är ändå viktigare vad som är sant och falskt, alltså rent faktiskt, än människors föreställningar. Rent faktiskt? Och, alltså hur kan, vem avgör det då? Att vårt samhälle vilar på tillväxt. Att vårt samhälle vilar på att företag gör vinst. Det kan vi vara överens om. Och då måste vi ju köpa. Absolut. Men och det räcker inte med att vi går på operan. Vi måste köpa billig skit. Det finns ju något djupt irrationellt i detta också, som Nina påpekar här. Alltså om vi ser på bara de senaste 10 åren så har ju utsläppen av koldioxid ökat snabbare än någonsin tidigare i världshistorien. Mellan 2000 och 2008 var takten i tillväxten av koldioxidutsläpp högre än någonsin tidigare. Samtidigt som vi samlar på oss mer och mer kunskap och vetenskap om hur katastrofalt det här är, och ändå bara ökar hela tiden. Mm. 2008 följde plötsligt. Det berodde på krisen i världskapitalismen. Det hade ingenting att göra med någon samordnad, koordinerad, rationell, förnuftsbaserad klimatpolitik. Och på samma sätt nu med vulkanen. Plötsligt så flyger inte folk. En fantastisk klimatpolitisk åtgärd som av förnuftsskäl borde ha införts för länge sedan. Men som nu beror på en vulkan istället. Och de här två händelserna visar ju att vi har inte kontroll över vår egen ekonomi. Den bara rullar vidare och tvingar oss att konsumera mer och mer hela tiden. Men det är väl också väldigt symptomatiskt, som du säger, det var en ekonomisk kris. Yes, och det var en framgång för minskningen av koldioxidutsläpp. Alltså, det är ju helt mot varandra. Vi har en publikfråga här bakom er. Ska vi få höra den? Ja, mitt namn är Sven-Hugo Mattsson. Jag var brevbärare en gång i tiden. Jag skulle vilja ta upp det här med arbetstidsfrågan. Det är nämligen så att mitt fack på 1990-talet beslutade att man skulle införa 30 timmars arbetsvecka innan år 2000. Nu är frågan helt död. Jag tycker det är synd. Och jag skulle vilja fråga, vi har ju i rimlig närtid så har vi en erfarenhet. Mellan 1950 och en bit in på 70-talet så sänkte vi veckoarbetstiden från 48 till 40 timmar. Och vi fick mer semester. Sen ska sägas också att det kom in mer kvinnor på arbetsmarknaden naturligtvis under den här tiden, som det fortfarande gör.
Detta tog inte alls loven. Det är väl den tid vi också kan säga att produktionen har ökat mer än någonsin i procent räknat. Och då är min fråga. Regeringens prognoser säger 10% tillväxt i närmaste 3 åren. Skulle man inte kunna ta och sänka veckoarbetstiden med 5% och öka tillväxten med 5%? Vore inte detta möjligt? Jag frågar särskilt nationalekonomen, men är allihopa. Ja, men börjar, är detta möjligt att göra? Är det möjligt, jag ska bara kort repetera. Är det möjligt att sänka tillväxttakten och byta det mot en minskad veckoarbetstid? Det är fullt möjligt att ta ut produktivitetsökningar i form av arbetstidsförkortningar. Det har vi gjort under hela 1900-talet. Varför har vi slutat då? Ja, det är väl inte definitivt slut på det. Det var länge sedan. Ja. 40-timmarsveckan har ju varit ett begrepp i ja, hela mitt liv i princip. Men sen har man ju då flexibilitet, man kan jobba deltid och så vidare. Man kan alltså delvis individuellt sköta detta. Fast alla människor jag känner kollar jobbmailen klockan 10 på söndag kväll. Ja, jo. Exakt. Alltså tendensen är ju snarast ner. Men så om vi ser på hela den demografiska situationen som är viktig i sammanhanget, så är det alltså mindre än hälften av befolkningen som är i arbete. 48% närmare bestämt. Barn och pensionärer utgör en tredjedel av befolkningen. Vi har sjuka och förtidspensionerade, vi har studerande, vi har arbetslösa och så övriga. Så att det är alla dessa 50 som inte jobbar, de ska också försörjas på ungefär samma sätt. Och de är då beroende av att det förs över pengar från de som jobbar till de som inte jobbar. Och den där mekanismen måste ju fås att fungera. Och man finns kan det alltså, brytpunkt i antal? Går man nu ner i arbetstid för de som jobbar, så är det klart att påfrestningen på de 30 timmar som blir kvar blir ännu större om man nu ska försörja den här halva befolkningen som inte jobbar. Men man får också tillägga att de jobbar inte i produktion utan det är ju tjänster. Så ja, visst, det är ju inte, det är 75% av den tiden går så att det här är ju ett tjänstesamhälle. Va? Det är ju inte så att man producerar, de som arbetar producerar inte saker utan det är ju tjänster. Va? Men vi konsumerar saker som Andreas var inne på. Och tjänster. Mm. I väldigt hög grad. Alltså jag vill vända mig till dig, Andrea. Alltså jag råkar ju ha lite förkunskap om dig eftersom vi har träffats i ett intervjusammanhang en gång. Alltså, du har ju en speciell egen erfarenhet av att leva i sammanhang som kanske kan betraktas som lite alternativa eftersom du är uppväxt i kollektiv under dina första år. Kan du bara kort berätta om de speciella sammanhangen och om det möjligen har präglat din syn på detta? Det har definitivt präglat min syn på detta. Jag är till exempel uppväxt utan tv, så jag har aldrig haft varken platt-tv eller tjock-tv och har numera tyvärr tv, fast jag måste erkänna att jag kollar på Al Jazeera English och det är faktiskt en fantastiskt bra kanal. Men jag växte upp i ett kollektiv där mina föräldrar och de som bodde där praktiserade åtminstone periodvis någon form av egendomsgemenskap, vilket väl satte vissa relationer på prov. Men när min mamma ville köpa jeans så var hon till exempel tvungen i åtminstone en period att lägga fram det inför deras kommunitet och fråga om det var okej att hon tog de gemensamma resurserna för att gå och köpa ett par jeans. Och jag vet inte om ett sånt system är att förorda, men det är klart att men det var en kommunitet, sa du. Det var inte en vänsterorientering nödvändigtvis, utan en kristen. Det var en kristen vänsterorientering. De var definitivt inga marxist-leninister, men ganska alternativa. Och hur länge bodde du så här? Jag bodde så här tills jag var 8. Okej. Okay. Du har aldrig övervägt att göra det igen? Ja, alltså jag tycker ju kommunistiska ideal är fantastiska på många sätt och vi skulle gärna praktisera dem i olika former, men just på det här sättet kanske inte skulle göra. Fler publikfrågor. Var inte blyga. Ni får gärna. Vi har en där borta nere i soffan. Kan vi få en mikrofonlöpning här av Maria? Och så kommer jag att kort repetera det innan vi svarar också. Jo, jag undrar med anledning av den här 75-75% fördelningen, konsumtion av produkter mot tjänster. Det antar jag är räknat i det, liksom, hur mycket pengar vi lägger ut på dem. Hur många timmar vi ägnar åt olika saker. Hur många timmar vi ägnar åt det? Ah, okej. Okay. För jag var nyfiken på om det möjligen är så att relativt sett att tjänster har blivit dyrare medan varor har blivit billigare. Observera relativt sett menar jag då. Det är sant. Är det en drivande faktor i den processen? Ja, det är en långsiktig process där tjänsterna är svåra och öka produktiviteten. I det klassiska exemplet är symfoniorkester. Man kan inte spela Beethovens sjua hur fort som helst. Men man kan försöka. Man kan försöka. Däremot kan man ju vinna produktivitetsfördelar genom att spela in den på en CD och distribuera den vägen.
Men om man ska se det hela samtidigt så blir det så. Det är å andra sidan en dödsdömd inkomstmodell. Vi lära oss. Medan varuproduktionen ständigt kan öka sin takt. Och det är på gott och ont det också. Någon fråga till från publiken? Maria får mycket motion ikväll här. Jag skulle vilja kommentera det med arbetsdags. Jag heter Martin och jag undrar hur gör vi för att minska den skadliga konsumtionen? Då tänker jag främst på oljan och exemplet var de här Östermalmskillarna i sina stadsjeepar. Problemet med oljan är ju att det är faktiskt inte så ont om den. När oljan blir tillräckligt dyr så kan man utvinna olja ur oljesand. Det producerar fasansfullt mycket mer koldioxid att få fram en tunna olja ur oljesand än med olja, men det går och det finns fasansfulla mängder i Kanada. Hur gör man för att minska den skadliga konsumtionen av exempelvis bensin som vi bränner upp direkt? Inkomstdifferentierad bensinskatt. Ska man kanske ha en regional differentierad bensinskatt? Vad kan göras? Det låter som humanekologen. Ransonera konsumtionen av fossila bränslen. Ge alla medborgare en årlig ranson som på ett visakort eller vilket kreditkort som helst. Och varje gång du ska tanka, nu ser jag inte det för det är en pelare i vägen här, men jag förutsätter att du har med sig. Varje gång du ska tanka din bil, din stadsjeep eller vad det än är, eller du ska betala en flygbiljett eller betala din el, så måste du dra av det här kreditkortet. Och då sätter man ett direkt tak för hur mycket fossil energi som konsumeras i ett samhälle. Och sen så pressar man det taket med sig 5-6% varje år ner mot noll. Och sen så kan man fördela, ja, naturligtvis så fördelas ransonerna rättvist. Alla får exakt lika mycket, men man kan också tänka sig att man kan köpa dem, köpa och sälja dem, handla med dem och på det sättet få en smidig övergång. Jag kan gå in på det mer detaljerat, men det tror jag är den mest praktiska lösningen. Det är också uppe, det är ett riksdagsseminarium på gång om just det här. Den brittiska regeringen och parlamentet där har utrett det här flera gånger och visat att det är fullt genomförbart att ha ett sånt här system. Och jag tror att vi kommer bli tvungna att genomföra det. Vi hade någon kommentar på det. Ja, började du, Cecilia? Nej, jag skulle vilja vända lite på det här och säga att miljö, jag har undervisat en del i miljömanagement och har en del forskning kring hållbarhet då, och det är inga problem att hitta på lösningar när det gäller miljömanagement. Alltså man har kommit ganska långt där, det finns långa manualer kring detta, allt som organisationer och företag ska arbeta med. Svårigheten är att mäta det här. Det finns alltså inga tillförlitliga mätinstrument idag och det är det som är problemet om man vill. Och jag skulle också vilja vända på det här, att man implementerar det här i organisationerna. Att vi som konsumenter inte, så att säga, vi kan naturligtvis ha en medvetenhet om det här. Men det är ju i verksamheterna som det här tänkandet måste komma in. Och det slående där är att massor med böcker som finns, men vi har jättesvårt att mäta det. Och vi talar ju också både om social, ekologisk och ekonomisk hållbarhet. Så det är ju liksom tre ben som det här står på. Vad säger Lars om detta? Den enkla lösningen är att använda prismekanism. Men fungerar det? Ja, det är klart det. Ja, men hans poäng var just att det inte fungerar. För om du driver upp priset på olja så kommer den allra smutsigaste oljan in på marknaden. För då blir det plötsligt lönsamt att utvinna kärsand i Kanada. Ja, men du vill ju få bort olja helt och hållet. Vad sa du? Du vill ju förbjuda olja helt och hållet. Ja visst, men det kan du inte göra med prismekanism. För om du höjer priset på olja så blir den dyraste oljan mest lönsam. Har du ett lågt pris på olja, paradoxalt nog, så är kärsanden den mest miljöförstörande, klimatdestruktiva oljan i Kanada helt olönsam. Så prismekanismen hjälper inte om du vill få bort klimatförstörande oljekonsumtion. Så ni märker, mina damer och herrar, så växer den här frågan hur länge vi benar i den. Den krymper inte. Nej, men nu, det kanske beror på att vi glider ut i olika. Ja, men desto charmigare. Jag har bett alla fyra som sitter här uppe att stanna kvar lite grann när vi nu närmar oss slutet. För mina vänner, klockan rör sig mot fulla timmen. Och vi har sagt oss att det är bättre att sluta med känslan. Jag hade gärna hört lite till den känslan jag har som träsmak. Så att därför så ska vi nu ta och runda av här. Jag vill som sagt bjuda in Andreas om en mycket intensiv debatt som skedde på 1880-talet. Nämligen att kolet skulle ta slut. Hade man då kört in modell så hade man förbjudit kolanvändning. Men jag har inte argumenterat för att oljan är på väg att ta slut. Jag har argumenterat för att den håller på att förstöra vår atmosfär och vår planet. Uh-huh. Förnekar du det? Nej, men om man kör en sån tuff attityd mot en resurs som... Jag tycker vi ska ha en väldigt tuff attityd i klimatfrågan därför att vi står inför katastrofer som inte har någon motsvarighet i mänsklighetens historia. Eller håller du inte med om det? Jag har inte övertygats om att det är så. Nej, men det har jag.
Det lät, tyckte jag, som ett slutord. Mina damer och herrar, jag vill att ni ger en varm applåd till denna modiga panel som nu ska konsumera lite blommor. Ni kommer... Inbjudan att komma fram och prata lite grann med oss är uppriktig. Detta är en betaversion. Vi är tacksamma till er som varit med och betatestat Debatt i Lund. Vi säger som Tage Danielsson, den som inte vågar se bakåt och inte vågar se framåt, den måste se upp. Tack ska ni ha. Åh, får man blommor så härligt. Det tycker jag. Direkt in flugna från Kingan. Direkt från flugan med taxi. Nej. Jag skämtar på. Nej, men seriöst, jag skämtar på. Ja, tack. Tack så mycket.